Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om presentationstekniker. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad SO-lärare. I den här föreläsningen och videon så kommer jag att gå igenom olika sätt att presentera sitt arbete. Men jag kommer framförallt att fokusera på saker som PowerPoint. Det är för att det är generellt sett ett väldigt vanligt sätt idag att redovisa vad man har gjort. Men jag kommer gå igenom saker som kroppsspråk. Vi kommer titta lite grann på hur man för fram sitt budskap på bästa sätt och så vidare. Och jag kommer sen som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss då börja med att titta på olika sätt att redovisa. Man kan som sagt göra det med en redovisning. Och om vi tittar på skolans värld så är det så att man brukar då antingen redovisa inför en klass, en mindre grupp eller enbart för läraren. Och ibland så kan man göra det här på plats, alltså på skolan eller online. Vilket under den här pandemin som vi lever i just nu blir allt vanligare. Men man kan också redovisa vad man har gjort på annat sätt, alltså skriftligt. Man kan göra det med någon sorts uppsats. Och det viktiga om man gör det är att tänka på att lämna in i god tid. Det är för att det är då mycket lättare att korrigera misstag och också tänka på vad man kan förbättra för att kanske få ett ännu bättre resultat. Men oavsett om du skriver en uppsats eller ska göra en redovisning så är det så att förberedelser är väldigt viktiga. Man brukar säga det att förberedelse är A och O. Och det stämmer ju faktiskt. Det är för att oavsett om du ska prata om någonting eller om du ska skriva någonting, ju bättre förberedd du är, ju mer inläst du är, desto bättre. Och det viktiga är som sagt att du gör det här i god tid. Och ska du hålla ett föredrag eller föreläsning eller redovisning, då är det önskvärt att skriva ner ett manus innan och också att öva innan. Därför att du kanske då upptäcker någonting du har gjort fel. Du kanske upptäcker någonting du kan göra på bättre sätt. Du kanske också tajmar hur lång tid det här tar så att du håller dig inom den tidsram som är angiven. För du hör ju också när du pratar vad det är som låter bra. Du kanske hittar några dåliga ord eller ordval som du vill byta ut. Så generellt sett så är det väldigt mycket som blir bättre om man faktiskt övar innan. Och det är också så att ju mer du övar, det gör att du kan minska ditt manus eller kanske till och med helt slänga bort det. Och byta ut det mot stödord istället. Vilket gör att du kan hålla bättre ögonkontakt med publiken, du blir mer självsäker. Och det gör då också att ditt framträdande eller din redovisning blir bättre. Det är för att du visar då för publiken och för läraren att du har koll på det du gör. Men ni ska veta det att när det gäller att redovisa inför en grupp så är det generellt sett något som väldigt många människor mår dåligt av. Det är därför viktigt att öva på det här ju yngre man är. Det är för att det blir då lättare i framtiden. Annars så är det så att man helt enkelt bygger upp en sorts rädsla för att göra ett framträdande. Och den rädslan generellt sett blir större ju längre man väntar. Det är därför jätteviktigt att man redan i grundskolan försöker att redovisa för så många människor som man klarar av. Om man klarar att göra det inför en hel klass, gör det. Även om det är jobbigt för stunden så kommer du må bättre efter. Och det är också viktigt att komma ihåg att generellt sett så har typ alla människor den här rädslan. Det är bara det att vissa människor är bättre på att dölja än andra. Och de människor som har gjort det mer är ju generellt sett bättre på att hantera det här än andra. Så tänk att det här är någonting som du måste ta dig igenom för att utvecklas. Det är också viktigt att vara ödmjuk. Oavsett om du är lyssnare eller om det är du som pratar. Det är för att om du inte är ödmjuk, då är risken ganska stor att människor kommer tycka sämre om dig.
Det är också viktigt att göra research. Vilka är de du ska prata inför? Vad gillar de? Vilken ålder är de? Kan du på något sätt forma ditt arbete så att det tilltalar dem bättre? Och när du väl börjar med din redovisning, tänk då på de här olika sakerna som jag nu kommer att gå igenom. När du börjar en redovisning, försök bjuda på dig själv. Skapa på något sätt glädje och intresse för de som lyssnar. Och tänk också på att om du är glad, då kommer det generellt sett smitta av sig. Leenden smittar. Och du kan också skapa ökat engagemang om du börjar med en berättelse eller en fråga. För att visa för de personer du pratar om att det här är inte bara jag som kommer prata, utan att de här människorna också kan vara delaktiga. Det här lättar upp stämningen och hjälper dig också helt enkelt att fortsätta. Det är för att om de är glada så kommer generellt sett du bli mer självsäker och trygg, vilket gör det lättare för dig att fortsätta. Rösten är också väldigt viktig. Man kan förstärka rösten på olika sätt. Och det kan man som sagt göra genom att höja rösten vid vissa tillfällen eller sänka den vid vissa tillfällen. Man kan prata ibland som en viskning, vilket också kan vara väldigt effektfullt. Eller man kan nästan skrika till vid vissa tillfällen om man vill att människor ska lyssna. Men det är viktigt att göra det vid rätt tillfällen. Man kan inte göra de här olika sakerna hela tiden. Det är för att då kommer generellt sett människor att sluta lyssna eller bry sig. Men krydda gärna presentationen med olika röstlägen, olika tempoväxlingar. Det gör generellt sett presentationen mer intressant. Det är också viktigt att tänka på kroppsspråket. Ju tydligare kroppsspråk, desto bättre. Våga ta ut svängarna. Rör på händerna. Gör saker som förtydligar det du vill säga. Därför att en väldigt stor del av det vi säger gör vi med kroppen, inte med vad vi säger ur munnen. Blicken är generellt sett också väldigt viktig om man håller en presentation. Titta på de som lyssnar. För om de får upplevelsen att du ser på just dem, då skapar det ett större engagemang hos dem som får dem att lyssna mer. Men ja, är det väldigt jobbigt att folk tittar på dig, försök istället att fokusera på din presentation. Därför att om du gör den då istället mer intressant med bilder och animationer och så vidare, då kommer det ta fokus ifrån dig, som kanske gör det lättare för dig att prata. Men om man vill ha mer engagerade lyssnare så ska man ha ett bra kroppsspråk. Man ska försöka hålla koll på åhörarna med blicken. Men ja, du kan jobba med hela kroppen. Du kan röra på munnen, du kan röra på armarna. Det man också kallar för mimiken, att du kan arbeta med ögonbrynen. Och som jag nämnde tidigare, ett leende generellt sett smittar. Om du kan vara glad, var det. Men det är också viktigt att inte bara mala på. Även om du kanske är uppe i ett flow och du känner att nu jävlar kommer jag igång. Kom ihåg att ta pauser. Har man en lång föreläsning så är det jätteviktigt. Det är för att det är svårt för människor generellt att ha fokus under längre stund. Särskilt alltså om vi pratar yngre elever. Det ger också ett ögonblick eller en chans för de som lyssnar att smälta informationen och tänka till. Så det är inte någonting man ska vara rädd för. Och sen också så ska man tänka på avslutningen, att avsluta med någonting som får de som lyssnar att komma ihåg det viktigaste i det du sa. Knyt ihop säcken. Du kan göra en sammanfattning, du kan göra någon sorts rolig berättelse som sammanfattar alltihop det du precis har gått igenom. Man kan göra på lite olika sätt. Men ja, jag hoppas nu att ni förstår lite mer hur man kan göra en föreläsning eller presentation mer intressant. Men det finns också vissa saker som man absolut bör undvika.
Och de vanligaste fallgroparna eller misstagen som människor gör när de redovisar är att de 1. inte är tillräckligt förberedda. 2. de dränker mottagaren eller de som lyssnar med alldeles för mycket information. Och det kan ju vara att man säger för mycket på kort tid eller att man säger för mycket under väldigt lång tid. För det vanligaste misstaget är att man pratar för länge som gör att de som lyssnar tappar fokus. Och det tredje misstaget som är väldigt vanligt är att man helt enkelt är för tråkig. Man är för monoton, man gör på bara ett visst sätt. För återigen, om man inte håller koll på människorna med blicken, man har inte en bra presentation med animationer och liksom bra text med roliga bilder, med bra bilder, då är risken ganska stor att man tappar dem. Men om du är igång med ditt kroppsspråk, du är glad och trevlig, du ställer någon fråga till de som lyssnar, då blir det ett samspel som generellt sett kommer göra det så mycket lättare för människor att hänga med och lyssna. Men ja, kör du liksom en PowerPoint, generellt så ska du inte titta så mycket på duken. Men jag personligen ser det inte som ett stort problem så länge du inte gör det bara för mycket. För återigen, det är viktigt att ha kontakt med de som lyssnar. Eller tittar. Och vill ni ha några praktiska tips, både till de som nu skriver uppsats, men framförallt återigen de som gör en typ PowerPoint. Tänk på färgen. Använd homogena färger. Alltså färger som är tydliga. Och man ska inte ha mer än 6 olika variationer. Därför att de ska helt enkelt smälta in i varandra och vara bekväma för ögat. När det gäller uppsats, men även när det gäller PowerPoint, så kan man tänka på typsnittet. Alltså texten. Vilken stil man ska ha på texten. Därför att vissa stilar är bättre än andra. Och areal kan man säga är förvalet i PowerPoint, men det är generellt sett något som ska undvikas. Det kan vara bättre att hitta typsnitt som är enkelt och mer tydligt. Calibri och Verdana är generellt sett bättre på så sätt. Struktur. Tänk på att inte försöka ha för mycket text. Det är för att det är svårt för hjärnan att smälta. Så försök plocka ut det viktigaste för de som lyssnar och tittar. Man brukar ha en regel som heter 7-regeln och den kan appliceras även på marknadsföring. Men att man ska inte ha mer än 7 punkter per bild. Och man ska försöka ha en bra relation mellan text och bilder. En PowerPoint med bara text är jättetråkig, en PowerPoint med bara bilder är jättetråkig. Försök hitta en bra balans däremellan. Och när det gäller bilder, försök att välja bilder som förtydligar budskapet och det du pratar om. Det är många som gör misstaget att de väljer helt enkelt bilder som inte hör ihop med texten. Men det gör det mycket svårare för dem som lyssnar och tittar att hänga med och förstå vad du ville säga. Så jag hoppas nu att ni har blivit lite bättre på det här med presentationsteknik. Men är det så att du vill fortsätta sitta ner och diskutera presentationsteknik, då skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad tycker du gör en presentation framgångsrik? Vad tycker du man kan göra för att förbereda sig på bästa sätt? Har du någon särskild metod och i så fall vilken? Och är det någonting särskilt man ska komma ihåg när man redovisar? Förutom de saker som jag nämnde. Eller vilka av de olika sakerna som jag nämnde tyckte du var viktigast? Och är det någon av dem som du inte hade tänkt på tidigare? Och i så fall vilken? De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är olika hemsidor som jag tyckte var bra på olika sätt. Det är bland annat presentationsteknik.com, framfot.se, Westander.se, 10 tips om presentationsteknik och även kth.se, presentationsteknik, tips för presentationer. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting så kan du alltid lämna en kommentar, du kan alltid skicka ett mail till mig, så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge hörni. Hej!